sätter mig där istället. Up. Så det är skitsvårt att veta vart man är i luften. Alltså höjdmässigt. Mm. Alltså du hann rädda den första gången, så var du upp igen. Och sen så släppte du. Det var kameran som tittade typ rakt ner. Va? Tittar du rakt ner? Kameran tittar rakt ner. Jag tror den... Den jävla vinkelmojängen på kameran, den åkte såhär. Den är liksom. Kameran typ sitter ner. Lite gummisnodar som hoppat. Ja, det här, just det. Undrar var den ligger. Där är en bit. Ja.